Säsongen 2022 närmar sig. Hur känns det? Känns jättebra. Det känns inspirerande och det är en spänning i kroppen. Vad är rimligt att tro att den här föreningen kan befinna sig om 5 år? Jag har ju självklart en förhoppning på att vi skulle kunna ta oss ett steg upp minst i seriesystemet. Det är svårt att beskriva. Det är mycket känslor såklart, men alltså, det är inte högsta nivån, men det är ändå något man har drömt om. Liksom. Det är liksom de här matcherna man spelar för. Så du vill ju så himla gärna vinna, så att du tänker på det mycket och du vill så mycket. Jag älskar verkligen detta. Det här är det största som har hänt i föreningens historia, absolut. Ja, det skulle avgöras redan förra gången, men vi väntar inte så mycket, vi firar på hemmaplan istället.